Är du nervös? Jag är skitnervös. Är du nervös? Jag är nervös, men jag har en bra känsla. Är du nervös? No, I'm excited. Är du nervös? Ja, börjar bli. Nej, inte nervös heller. Inte det minsta. Det här levererar vi. Är du nervös? Om jag är nervös? Inte än. En timme kvar innan det händer någonting. Men sen börjar det kanske pirra lite i magen. Man vet aldrig, men det här blir bra. Nervös? Nej. Jag är med Totta och Albi. Vad fan ska jag vara rädd för? Bästa placeringen ever. Sjukt nöjda. Nöjda. Ja, det gick väl helt okej kan man säga. Vi är ganska nöjda. Du är nöjd, Daniel? Det kunde inte gått bättre. Fantastiskt. Är du nöjd, Emil? Idag är vi nöjda. Det är bra. Ja, racedag på Knutstorp. Första racen, första racehelgen 2018. Seger. Kanske inte helt otippat, men ändå otippat. Vi räknade väl kanske inte med att gå och ta vinst. Inte nöjda med kvaldagen riktigt. Startade ju 10 i första racet där vi kvalade. Och vi ville ju kvala högre upp. Men det gjorde att vi fick starta i pool i race 2. Seger var det enda vi ville göra. Det enda vi siktade på. Och Andreas gjorde ett jäkligt bra jobb. Vinst, hur känns det? Ja, var ska vi börja? Det är svårt att sätta ord på just nu. Det otroligt skönt. Vad trodde du skulle vinna idag? Klart, målet var ju att förvalta den här pole position väl. Och någonstans trodde jag att vi hade bra chans. Men någonstans mitt i racen när jag såg Robban redan var uppe på andra plats. Klart man blir lite osäker. Men bilen var klockren idag. Och jag tyckte inte att det är ett hjulfel egentligen under hela racet. Så att vi bet ifrån och kunde pacea i mål som vinnare. Har teamet varit sämre? Absolut. Vi hittade någonting igår kväll här som gjorde att bilen var riktigt snabb. Så att jag har haft bra racebil både race 1 och race 2. Så att vi lämnar Knutstorp här som 3 mästerskapet. Så riktigt nöjd. Vad händer med de meckarna som är med på en bil som vinner race? Ja, du ser Albin här bakom. Det är så när man vinner så är det rakning. Eller hur, Albin? Det ångrar jag faktiskt nu efter han. Så att Albin kommer vara raka där hela säsongen är tanken. Ja, precis. Så vi åker ifrån Knutstorp, 3 i mästerskapet med Andreas. Oliver hade ett tufft andra race. Mycket strul, lite påkörningar, blev avtryckt. Det var rätt stökigt alltså. Hade kontakt med Neumann och tappade 2 positioner. Och sen kom Kotlinska och tryckte av mig. Farten finns där och jag tror jag behöver bli mer aggressiv och stå på. Men sen har vi ju race 1 som gick jättebra. Där blev 8 i min debut. Och verkligen hade farten och körde kapp folk som var framför mig. Så jag tar med mig de bra sakerna och slänger bort det dåliga. Men han kom 8 i race 1, tog poäng. Så totalt sett är vi faktiskt jäkligt nöjda. Så med hög motivation ser vi fram emot Anderstorp.